Possessiva pronomen ett. Posessiva pronomen ett. Jag. Min. Jag. Min. Jag hittar inte min nyckel, jag hittar inte min nyckel. Jag hittar inte min biljett. Jag hittar inte min biljett. Du din, du din. Har du hittat din nyckel? Har du hittat din nyckel? Har du hittat din biljett? Har du hittat din biljett? Han sin. Han sin. Vet du var hans nyckel är? Vet du var hans nyckel är? Vet du var hans biljett är? Vet du var hans biljett är? Hon. Hennes. Hon. Hennes. Hennes pengar är borta. Hennes pengar är borta. Och hennes kontokort är också borta. Och hennes kontokort är också borta. Vi, vår. Vi, vår. Vår morfar farfar är sjuk. Vår morfar är sjuk. Vår mormor farmor är frisk. Vår mormor är frisk. Ni, er. Ni, er. Barn var, är er pappa? Barn, var är er pappa? Barn, var är er mamma? Barn, var är er mamma? Glasögonen. Glasögonen. Han har glömt sina glasögon. Han har glömt sina glasögon. Var har han sina glasögon då? Var har han sina glasögon då? Klockan. Klockan. Hans klocka är sönder. Hans klocka är sönder. Klockan hänger på väggen. Klockan hänger på väggen. Passet. Passet Han har förlorat sitt pass. Han har förlorat sitt pass. Var har han sitt pass då? Var har han sitt pass då? De, Deras sina. Dom. De, deras. Sina. Barnen kan inte hitta sina föräldrar. Barnen kan inte hitta sina föräldrar. Men där kommer ju deras föräldrar. Men där kommer ju deras föräldrar. Ni er. Ni er. Hur var er resa herr Müller? Hur var er resa herr Müller? Var är er fru herr Müller? Var är er fru herr Müller? Ni er Ni er. Hur var er resa, fru Schmidt? Hur var er resa, fru Schmidt? Var är er man, fru Schmidt? Var är er man, fru Schmidt?